välkomna till webbdagarna Stockholm 2015. Det är så otroligt pepp och så otroligt roligt att vi äntligen är igång. Jag heter Paulina Modlipa Söderlund och är moderator för webbdagarna. Jag har också varit med och tagit fram programmet som jag hoppas att ni kommer tycka väldigt mycket om. Så jag kommer vara er representant på scenen de här två dagarna som vi har framför oss. Det ska bli otroligt roligt. Jag tycker vi börjar med en applåd till bara så att vi kommer i rätt stämning och känner oss pepp. Jag tänker att några av er, kanske ganska många av er just nu, känner att ni har lite svårt att koncentrera er på vad jag faktiskt säger och kanske inte ens registrerade mitt namn. Därför att det enda ni kan tänka på är vad jag har på mig. Har jag rätt? Ni sitter och undrar, är det den klänningen? Och ja, jag kan bekräfta, det är verkligen den klänningen. Den klänningen som vi för bara några veckor sedan alla pratade om. Och här i bild så ser vi några av de mem som spreds i anslutning till det här. Det var ju BuzzFeed som såg bilden på klänningen och förstod att den hade en viral potential och därför la upp den. Och resten är historia. Om ni tittar på bilden här uppe till exempel så ser ni BuzzFeeds server. Det är en GIF av BuzzFeeds server när trafiken strömmar till och pikar. Som mest hade de 700 000 aktiva besökare på sajten samtidigt. Och jag tror att de totalt 8 inlägg som BuzzFeed gjorde totalt gällande den här klänningen fick över 40 miljoner visningar. Vilket är helt galet. Jag tycker vi tittar på GIFen en gång till och bara ser hur den här servern glöder. Men det är inte viraliteten i sig som jag tycker är allra mest spännande. Utan det jag tycker är allra mest spännande och allra mest relevant i ett sammanhang som webbdagarna, det är att se hur många varumärken, både internationella och svenska, som den här gången var redo att väldigt snabbt rida på den här virala vågen och passa på att marknadsföra sina egna produkter och tjänster. Och jag tänkte att vi ska ta och titta på några sådana innan vi sätter igång. Första är Lego, som ju länge har varit duktiga på just den här typen av marknadsföring, reagerar snabbt. Och de passar på att på ett klockrent sätt marknadsföra mångfalden i sin egen produkt genom att ställa frågan, varför välja när man kan ha båda? Genialt. Och sen har vi svenska Norstedts, som ju har sin klassiska svartblåa ordbok, som de passar på att marknadsföra på ett väldigt roligt sätt, med väldigt enkla medel. Och sen hade vi också ett exempel på där två varumärken började interagera med varandra och diskutera det här fenomenet och referera till varandra. Och det tycker jag också är spännande att se att det inte bara är vad vi människor som börjar diskutera klänningen utan även varumärken interagerar i sociala kanaler. Men det fanns ett case som jag tyckte var allra mest intressant och som gjorde det allra starkaste intrycket på mig och säkert på flera av er i publiken också som har sett den här kampanjen. Och det var en organisation som väntade tills den här virala vågen började lägga sig och diskussionen om fenomenet kom igång. Och jag och säkert många med mig satt hemma med någon slags viral baksmälla och kände oss lite äcklade över hur mycket tid vi hade lagt ner för att diskutera och läsa om någonting så ytligt som en klänning. Då, med perfekt timing, slår allvaret till. Och allvaret i den här kontexten är Frälsningsarmén. Jag tror det var Frälsningsarmén i Sydafrika som gjorde den här kampanjen. De passade på att lyfta frågan om trafficking och våld mot barn och kvinnor genom att ställa frågan, varför är det så svårt att se färgerna svart och blått? Och det här är inte bara väldigt stark kommunikation och ett starkt budskap. Det är också klockrent och väldigt smart, om man får säga så. Smart därför att det så tydligt finns en så tydlig koppling till en fråga som Frälsningsarmén även annars driver. Och också smart just för av hänsyn till timingen. Att de som ligger bakom kampanjen faktiskt tog hänsyn till vilka känslor vi som mottagare satt där hemma med. Just den här ångesten över att ha pratat om någonting så ytligt som en klänning. Och då lyfta en så allvarlig fråga som det här. Och det här fördes över till årets tema på webbdagarna, som ju är smarta affärer. Och det jag vill passa på att poängtera här är att
vi inte bara kommer prata om det som man kanske först tänker på när vi pratar smarta affärer, det vill säga data, omvandla data till smarta insikter, AB-testa ofta och kontinuerligt, utan även de lite större och kanske mer utmanande frågorna. Vi kommer till exempel börja med att problematisera begreppet CSR, alltså Corporate Social Responsibility, och vad det kanske egentligen borde innebära och hur vi kan koppla det till våran kärnaffär. Vi kommer också prata om hur viktigt det är att vara smart i att bygga långsiktiga, hållbara organisationer där de anställda mår bra och kommer till sin rätt. Och vi kommer också såklart att prata om digital marknadsföring och sociala medier och hur man även där måste våga ställa sig de lite större och mer komplexa frågorna. Som varför ska någon överhuvudtaget bry sig om att följa oss? Det handlar inte bara om att pytsa ut innehåll i digitala kanaler och hoppas på att man får nästa virala hit. Och även där så handlar det om att koppla den verksamhet, den kommunikation man har i sociala kanaler till den övriga verksamheten, den övriga organisationen och till kärnaffären såklart. Så det här och mycket mer kommer vi prata om under de två dagar vi har tillsammans. Nu tänkte jag gå över till lite mer praktisk information innan det är dags för mig att introducera den första talaren. Och lite roliga nyheter. Och den allra roligaste nyheten tycker jag är att och teamet, vi som tillsammans har skapat den här upplevelsen, den här helhetsupplevelsen som webbdagarna ju är, det är att vi slår publikrekord i år igen med 1600 anmälda. Och vi sålde slut igår, vilket är otroligt roligt. Och det är ett så otroligt bra betyg för oss. Vi är så himla glada att vi har kunnat skapa det här eventet som ni bevisligen tycker är relevant. Och det är konkurrensen med jättemånga andra bra event. Så det förtroendet tackar vi jättemycket för. Vi fyller 10 år i år, men vi står aldrig still. Vi fortsätter att utveckla både innehåll och format på webbdagarna. Någonting som är nytt för i år är att vi i anslutning till webbdagarna firar topp 100. Och så har vi också numera frukostseminarier och workshops för lite mer praktisk tillämpning av de frågor vi diskuterar och lyssnar till under dagen. Och sen så har vi också vår egen eventkulturpolicy numera. Hur många av er har redan läst den? Ja, bakläxa. För att den här eventkulturpolicyn som vi på webbdagarna har tagit fram beskriver allt kring hur vi tänker kring och jobbar med representationen på våra olika scener och vilka konkreta mål vi har. Bland annat att vi ska ha 50-50 på stora scenen. Alltså 50% kvinnor, 50% män. Men där så beskriver vi också någonting så viktigt som vilken typ av stämning och vilken känsla, vilken kultur vi vill ha på webbdagarna. Och det handlar väldigt mycket om att det ska kännas inkluderande och välkomnande och att det ska kännas prestigelöst. Det är ett ganska pampigt event, men det ska vara välkomnande och lättillgängligt. Och det finns inga dumma frågor. Och har ni frågor till oss som jobbar med webbdagarna så är vi väldigt tillgängliga, både fysiskt såklart på plats. Mina kollegor har alla orangea t-shirtar på sig och kommer vara väldigt lätta att känna igen. Och sen så finns vi tillgängliga även i sociala medier och via e-mail såklart. Så det är bara att grabba tag i oss i pausen och prata med oss ifall ni har några funderingar eller frågor. Och när det gäller mer praktisk information då, så har vi en utställningsyta som i år är mer spännande än någonsin. Vi har till exempel ett särskilt område tillägnat teknik möter människa där ni kan testa massa olika spännande prylar. VR-glasögon, ni kan testa Internet of Things-knappen Flick. Och sen så har vi också, ni kan passa på att få massage, ni kan träna med kettlebells. Och som vanligt kan ni också träffa alla våra partners som finns på plats. Och också ansträngt sig lite extra i år för att ha ett extra spännande utställningsområde. I eftermiddag så övergår webbdagarna i topp 100 med massa konfetti och pompa och ståt när vi utnämner några av Sveriges just nu allra bästa sajter. Och efter det så har vi som vanligt ett festligt AV med egen DJ, DJ Kotta. Så se till att göra det här till en helhetsupplevelse. Smit inte hem när programmet är slut, för sen fortsätter festen. Och jag skulle också vilja rekommendera er att ladda ner vår app, för där finns all information ni kan tänkas behöva och lite till. Där kommer ni kunna se, eller där kan ni redan nu se vilka andra som finns på plats för att optimera ert nätverkande. Men ni kan också se hela agendan. Och det kan bli extra viktigt efter lunch när vi har våra fördjupningsspår. Vi har 5 olika kunskapsspår som vi kallar det för per dag. Och i appen så kan ni se vilka de kunskapsspåren är och var de äger rum.
Ni kan även, vi har även satt upp skisser här utanför, och som vanligt kan ni också fråga personalen om ni tycker att det är svårt att hitta ett kunskapsspår. Och någonting som är extra kul när det gäller kunskapsspåren är att nu behöver ni inte känna stress kring att ni missar 4 kunskapsspår, de ni inte går på. För numera så filmas alla kunskapsspår så att ni kan ta igen allting i helgen efteråt. Nu tänkte jag presentera vår redaktion. En applåd för Internet World-redaktionen som ju ligger bakom webbdagarna. Vi har Katarina på plats som ju är ny chefredaktör för Internet World. Och så har vi Ada och så har vi Mats som kommer vara mina partners in crime här under dagen idag. De kommer hålla koll på vad som sägs i sociala medier. Så har ni frågor eller kommentarer som ni vill att de ska se, så använd hashtag webbdagarna så dyker det upp i deras flöden. Och de kommer ju också komma med egna lite smarta, väldigt smarta inlägg under dagen så där, med jämna mellanrum. Så det är jättekul att ha med er. Välkomna!